Jag vet inte. Jag är klar. Örliga. Tack så mycket. Varsågod. Ja, det heter det. I try my best. Bra. The house. Can I have some water? Still or sparkling? Water? Vill du ha vanligt vatten eller kolsyra? Sparkling cover. Okay. Tack så mycket. Ja, du fick ett glas. Båten, om vi går ut tidigt i måndag och åker tidigt på morgonen och av med dig så kan vi gå hela dagen på förbiot. Va? Ja. Ja. Och äta där och klättra i bergen. Klättra i bergen. Kanske inte berget där. Tack så mycket. Varför kan du svenska för dem? Jag förstår. Ja. A little bit. I understand a little bit. Du har jobbat här så länge. You have worked here so long. Here? Yeah. You? You. Ah, me? Yes. Yeah. I work here. That's because you can Swedish. Yes, we have many customers from Sweden and I'm half German and I was okay, special Deutsch? Yeah. Also, yeah. Yeah, Deutsch. similar. Some words and it's not difficult. For me it's difficult, no. Yeah, we got to ask okay. Går det någon tyska eller? Ja, lite. Okej. Hon var här. Some bread. And just the tapas mix. Tackar. Ja. Det där är negro början förstår jag. This is the pata negra. The dark one is the Iberian Akenham. In the middle is serrano. This is black sausage, manchego cheese, mixed cheese, goat cheese, chorizo, Iberian sausage, loin, and black angus, the other dark one. But this one is a pata negra. Yes. Just there. Thank you. Mm.